Egyptens arkitektur. Soltorkat tegel och sten användes till byggnader i det forna Egypten då man hade brist på trämaterial. När man byggde gravar och tempel så använde man sten, medan när man byggde till exempel slott, fästningar och murar så använde man tegel. Fornegyptiska hus byggde man av lera som man hade samlat in från Niden. Pyramider började man bygga först i samband med den tredje dynastin i det forna Egypten. Mastaban kallades föregångaren till pyramiderna. En mastaban kan man säga är en gravbyggnad fast utan den topp som pyramider har. Imhotep var den första arkitekten som man tror byggde en pyramid. Den pyramiden var flera mastaban ovanpå varandra så att det bildade en trappa som farao efter sin död kunde använda för att vandra upp till gudarna efter sin död. De mest berömda pyramiderna kom under den fjärde dynastin i det forna Egypten. De mest berömda pyramiderna i det forna Egypten är Keops, Kefren och Mykerinos som alla finns på Gizaplatån. Pyramiderna på Gizaplatån räknas som ett av de sju klassiska underverken. Pyramiderna är det enda av de sju klassiska underverken som fortfarande finns kvar idag. Keops är den största av de tre pyramiderna på Gizaplatån. Den är 147 meter hög och stod klar 2580 före vår tidräkning. I princip alla pyramider från tiden har plundrats och under Nya riket började man ersätta pyramiderna med gravplatser i konungarnas dal. Låt oss titta närmare på konungarnas dal i nästa bild. Konungarnas dal ligger i en dalgång i södra Egypten vid den västra delen av Niden. Dalens mest kända grav är Tutankhamons grav. Men här finns cirka 60 gravar efter faraoner som gått bort. Nya rikets gravar skapades i konungarnas dal för döda faraoner omkring 1539 före vår tidräkning. Man slutade begrava faraoner där cirka 1075 före vår tidräkning. Sfinxen finns bredvid pyramiderna på Gizaplatån. Den har en lejonkropp och ett människohuvud och byggdes under farao Kefrens tid vid makten. Myten säger att Sfinxen var ett monster som vakade över hemligheterna som kom med gåtor. Vi har inga texter från tiden som kan förklara varför Sfinxen byggdes eller hur den blev konstruerad. Templet i byn Karnak, som är en del av staden Thebe, byggdes för att tillbe guden Amun. Även andra judar och gudinnor har kulter som har anknytning till templet. Templet var en viktig helgedom vid den här tidpunkten och tjänade som religiöst centrum i det forntida Egypten under många århundraden.